var det bara kameran. Det var ju en riktigt fin. Har inte tid av fisk. I den här filmen testar jag och Peter på fisket i Häckebergasjön. Vi kommer att visa hur det ser ut och hur man hyr båt etc. Och så blir det såklart en del fiskesekvenser. Men innan vi drar igång så hade jag varit tacksam om ni vill ge filmen en tumme upp och att ni prenumererar på kanalen. Parkering sker vid Häckeberga slott. På Häckeberga slott spelade man bland annat in tv-programmet Stjärnorna på slottet 2008. Om det nu är någon som är nyfiken på det. När man parkerat är det inte mer än 25 meter ner till båtarna. Det finns 3 välskötta hyrbåtar i plast och det kostar 500 kronor att hyra en båt. Men då ingår fiskekort och man får vara 3 stycken i båten. Jag tycker dock att båtarna är lite i minsta laget om man är 2 personer. Så att det blir ju ännu värre om man är 3 då. Men det är ju också för att både jag och Peter har med oss ett par stora betesväskor. Dessutom hade jag även med mig en kameraväska. Det finns en infoskylt med regler precis innan man går ner till båtarna. Där kan man bland annat läsa att motor inte är tillåtet, inte ens elmotor. Man kan inte heller hyra båt under april till juni på grund av fågelskydd och man får inte beträda någon av öarna under någon tid på året. Dessutom ska all fisk återutsättas. Man bokar båtarna via ifiske och på ifiske finns även information och regler om vad som gäller i sjön. Eftersom man inte får ha motor på båten så kan det vara smart att ha med sig någon lättlurad kompis som får ro. Området runt sjön består mestadels av bokskog och det blir fina färger på hösten. Vi spelade in vid 2 olika tillfällen och de här första snuttarna är från slutet av oktober. Häckebergasjön är en ganska grund sjö med ett maxdjup på cirka 3 meter. Och vi upplever att gäddorna, för det är gädda vi är ute efter, kan stå lite varstans. Men om du får gädda på ett ställe så är det ganska vanligt att man får fler gäddor i samma område. Men den här dagen har jag och Peter svårt att hitta fisk. Vi har några hugg från mindre gäddor som vi missar och då testar vi ändå de ställen där vi brukar få fisk. Delvis tror vi att det beror på att det är svårfiskat på grund av att näckrosorna ännu inte har vissnat ner. Tittar man på detta klipp från 2021 när jag och Anna spelade in ett avsnitt av gäddkampen här så ser man att det är mycket glesare mellan näckrosorna. Trots att det bara är cirka 2 veckor senare på året. Vill ni se hela gäddkampen eller bara det avsnitt där vi var i Häckeberga så ligger det en länk i beskrivningen. Som jag sa så hade vi svårt att hitta fisk denna dag. Men vi hade ett fantastiskt höstväder och vi testade även att jigga lite efter abborre. Men där hände ingenting. När vi kom i land så träffade vi en annan kille som brukade fiska där. Han hade också haft segt fiske. Men han hade fått 5 gäddor på ett lite mindre område i en del av sjön där vi inte hade varit. Jag och Peter bestämde oss för att åka hit igen några veckor senare för att ge sjön en chans till eftersom vi vet att den brukar vara bra på hösten och vintern. Oj, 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 oj. Första kastet, gädda. Ja, du har ju fått bästa platsen. Ho, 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 ho. Eller är det en hemlig gädda? Farfargreppet. En riktig primadonna. Ja. Och så en gädda. Lite bättre utdelning än sist vi var här. Men då sa vi också att det verkar vara en kallvattensjö. Exakt. Så att den fiskar bäst. Men ser ändå rätt så trind ut, gör du inte det? Lite som du. Lite som jag, ja. Ja, gud, du får lov att släppa i den nu. Tackar. Mycket knas på botten. Här borde kunna stå gädda precis var som helst. Oj, oj, oj. Ytterligare en riktig bäst. Nej. Du får kasta längre. Hur kan det bli så här? Ja, nu störde Peter mig så det blev trassel. Jajamän. Du får inte följa med nästa gång. Det är så dålig film. Ja, tar du en till så har du snart 1 kilo. Ja, lite så. Ännu en gädda. Var det nummer 3? Ja, lypsyl på den sidan. Vad det heter? Läppstift. Läppstift. Var det nummer 3? Ja.
Och de har stort sett varit exakt lika stora. Lika stora, med betyg på stora. Jaha, ska nu är man du behöva... lite kage för du inte har fått den, tror jag. Jag behöver ta fram en Westin Swim jag också. Nej, du behöver inte. Då kan du filma mig här nu. Åh! Kan du hålla båten på rätt sätt? Jag har fullt ut med att drilla. Ja. Dubbeldrill. Första kastet med Westin Swim så hugger det. Den tror fan du har fått så många fiskar med det. Fuskbete. Fuskbete. Jag får lite film på min drillning också. Ja, det ska du få. Jag ska bara koka av min. Man vet inte om det kommer att hända igen nämligen. Ja, men jag har ju med det här, förstår du. Ja, jag skulle ta en lite större nu bara för vad det... Eller? Ja, frågan är om det inte är dagens längsta. Ja. Det tycker jag nog att det ser ut som. Ska du inte vara tuff? Och där hade jag tafsen. Ja. Ja. Men du ser också, jag tog en storlek större swim. Då blev det större gädda direkt. Men så är du lite äldre än mig och kan de knepen. Så. Då var det 5 i båten. Ja. Hur många tummar blev det, Mårten? Ja, det blev 2, fanta mig. Ja, det var lite ledsen i ögat, det kände jag. Ja, men Varför får inte jag någonting? inga fiskar och så trassel. Ja. Nej, kan du upp igen? Oj, oj, oj. Mitt i vevstoppet. Ja, frågan är om jag inte tar över ledningen där. Va? Jo, men det gör du helt klart. Och han ville ha den. Jaha, så jag ska offra min fisketid. Dagens bästa. Det var överlägset dagens bästa. Är det en huvudfejder eller är det bara rätt tid på året? Det är ju jävligt. Då har det varit hugg i... Vi måste ha hugg i nästan 50% av kasten här på sista tiden. Ja? Ja. Det är jag som drar ner snittet kanske något. Men... Tycker om dig ändå. Ja. Helvete. Jag bommade. Va? Då tar jag en istället alltså. Jaha, vilken i ordningen är detta då? Ja, jag funderar, är det 6 eller 7? Sammanlagt? Ja, på min del. Det måste vara 6an eller? Det stod 4-1 innan och så fick du den stora nummer 5 och så är detta 6an. Är det inte så? Nej. Den stora, kom ihåg det? Den stora är det möjligt 2 kilo. Gäddorna, i alla fall de lite mindre, verkar vara riktigt på gång idag och det är inte många kast vi gör utan att ha hugg eller följare. Framförallt Peter får många på sin Westin Swim. Jag har en del hugg på både jigg och andra Westin Swim, men de tar inte ordentligt och jag missar fiskarna. Suspending. Den var också godkänd storlek på. Får vi väl ändå säga. Ja, men de är ändå rätt trinda. Men så lyckas jag tigga till mig att få låna Peters andra Westin Swim i den färgen som numera kallas den osportsliga. Och direkt smaskade på en gädda för mig. Ja, men
det är ju nästan löjligt. Det blir för lätt nu. Det är väl för lätt. Inte vad fan är det? Ja. Wow. Ska de spärra? Ja, nästan. Men jag har så pass stark lina så jag behöver inte ha... Jag får med båda här. Ja, det är nog ett bud på... Nej. Dagens största? Ja, kanske inte. Ja, vad händer nu? In i propellern? Nej. Ja, men Sven. Se så glad han är. Ja. Vad sa du nu? Hade du gjort av mina år? Simmar han iväg. Och så 2 klick på det då. Ganska coolt. Om vi har räknat rätt så den står på 10 nu räknar. Och Ja. det är inte så att vi har klickat för mycket. Nej, jag skulle säga det är för... Snarare tvärtom. Men det går väl att... Ja, det är inte säkert att vi har filmat allt. Men annars har du ju facit där. Där vill jag ju kasta. Oj, oj, oj. Perfekt, det blev det. Ja. Jag är spärrad. Jag får fiska ut. Alltså får jag fisk också. Attans. Mitt i trasslet. Jag kan inte vara med i den betesfisk. Off you go. Klickar du? Nej. Inte tid. Tid och fisk. Det var ett smaskhugg det. En sån liten kan ge sådana smaskhugg. Ja. Ha med dig på. Men var var alla dessa förra gången vi var här? Exakt, var var de då? De har... Vad har nu hänt man? Vad sitter han fast i? Han har fått en julmustasch. Ja, han tror det är november. Sent. Han förvandlar sig själv till november. Ja, han är lite sen. Vad skulle jag klicka då? Är det 2 klick nu? Mm. Japp. Aj. Vad fan. Så bara Ska du filma mig och så... Ja. Det är helt sjukt. Jag vände mig så jag bara höll wobblern stilla. Flups. Ja. Och så hugger denna madammen på. Ja. Hon har ätit upp min wobbler, min hand och min kroklossare. Den var fin. Tjock och fin. Jag tror det skulle bli fan så mycket kallare idag. Ja, men det skulle gå upp till 5-6 plusgrader. Det kollade jag innan, eller då igår. Innan, precis här. Dagens största. Nej, det kan jag inte säga. Vad skulle ni imorgon, sa du? Bo över i Malmö? Ja, var egentligen Katrin fick ett sånt, när hon fyllde 50 på jobbet så fick hon något sånt här presentkort. Man fick välja lite olika. Så, abborrfiske i Malmö kanal med övernattning. ja. Ja. Det var ju en bra present till henne. Ja. Nej, nu känns det sönderplockat här. Ja, konstigt vore det annars. Kan jag tycka. Jag glömde klicka din fisk. Va? Fan vet jag. Har du prövat att fiska hem den så någon gång? Nej, men jag har bara hört att du har... Ja. Men det borde ju se ut som de är helt skadade. Men jag har aldrig fått något på det. Titta där på den. Den är ju helt spattig. Borde inte det flytta vatten? Tycker du får någonting? Ja. Tycker du att du får någonting? Nej. Men jag tycker att jag borde få. Ja, det är något helt annat. Det ser mer ut som en vattendoppa som hoppar fram. Gigantisk. Som ju är huvudfödan på gädda. Ja, men om vattendopporna väger ett hekto styck så skulle den kunna vara det.
Vi bestämmer oss för att lämna det grunda området vi fiskat i cirka 2 timmar. För att se om vi kan få lite större fiskar någon annanstans. Gustav var sjöman. Galjärslav. Och så har vi då hastigheten 1,8 knop. Det är inte många som har bott i den. Agneta Andersson hade varit långt framför oss. Nu kan vi ju filma den. 18. Har jag bidragit med 3. Eller 4. Har jag fått 4? Nej. Vi bestämmer oss för ett område ut mot den djupare delen av sjön där vi såg en del betesfisk på ekolodet när vi rodde ut. För 6-7 år sedan när jag hyrde båt i Häckeberga första gången så fick jag en 3 hektos abborre i detta området. Och nu tänkte jag se om det går att fiska efter abborre i sjön. Peter skulle fortsätta att nöta efter gäddorna. Och i första kastet här ute så får jag på något som känns bättre. Har vi kanske gjort rätt val som kört ut hit? Men det är tyvärr ingen abborre. Det är inte ens en gädda utan en felkrokad braxen. In längst ut i sjön. Va? Braxmästaren. Det märks att man är gammal metare. Kolla där, det är still. Den gruppen med fisk ute till höger där, det är troligtvis ett braxenstim. Ja. Snygg liten braxen. Jag kör vidare med en liten jigg. Eller en liten baby goat. Och se om jag kan överlista någon av... där åkte jag i någonting. En braxarrygg kanske. Aj! Vad är det? Det var fisk. Och det var i vevstoppet så det bör ju ha varit en riktig fisk. En riktig fisk? Alltså som hög alltså. Men jag har helt ny krok. Varför fastnar inte den? Dåligt. Ja, det var det faktiskt. Vad med dig? Ja, tvärs över mitt. Så kan jag inte fiska avslappnat. Oj! Hängde den på nu? Nu hängde den på. Är det här en abborre så blir jag glad. Ja, är det årets kull eller? Ja, då växer de bra. Kanske förra årets är det nog. Förra årets borde det kunna vara. Skulle det vara det med? Ja, hinner de bli så stora? Ja, det tror jag. Oj, här kom nästa. Coola hugg. Och så i vevstoppen. Fick jag inte med. Har du... Ja, men jag har egen filmning. Kan själv. Den klockar nog in på en 6-7 hektar ska du säga. Du ser där svallet i ytan när den kommer. Du ser han sitter stadigt i överläppen där. Kolla fett ut på det. Tjockis, ja. Tjockis. Sitter perfekt i lippen. Ja, men vad är detta? Det måste ju vara betesfisk han har tuggat i sig. Eller så är det en jigg från där borta. Ja. De senaste 10 åren så jiggas. Jävlar vad knölig han var. Jag frontar min gädda i förhållande till Peter då. Ja. Riktigt tjock om magen. Det ser faktiskt litet ut på den. En tjock i magen. Sen har vi en ganska lång period när vi inte får någonting. Vi ser några följare, vi känner att det är fisk som stöter till betet och vi har några hugg som inte lyckas kroka. Men det är precis som att gäddorna inte alls är lika aggressiva längre. Men så efter minst 10 kast i samma område så får vi fisk 2 kast i rad och sedan får vi ytterligare ett gäng gäddor. Det är precis som att de helt plötsligt börjar hugga ordentligt igen. Där är en. Ja. Kommer den igång? Det är läppen. Ja, men det sitter också långt ute. Ja, tveksam. Det är inte helt lätt att märka att det hugger när man har kameran på linan.
Därför dröjer det en stund innan mothugget kommer. Fin trim tycker jag. Jaha. Och tapsen. 2 fiskar på samma ställe. Tjup tjup. Sedan fiskade jag en stund utan gäddtafs eftersom jag tyckte det blev för långt avstånd mellan kameran och betet. Och givetvis så blev jag bestulen på min Dexter Shad. Jämför jag med tidigare gäddor idag. Ja, detta är en av dagens 2 bästa ju. Och så en tjockis, kolla. Riktigt. Kolla om där sitter en sån i halsen på han, en Dexter Shad. Den får du ta in och hålla upp. Kolla vilken tjockis. Va? Ja. Ja. Nu på vintern blir det mörkt tidigt och vi hade tänkt vi skulle hinna testa ett par ställen till innan det är mörkt. Så även om vi känner att det skulle gå att krama ur mer av detta område så bestämmer vi oss för att göra sista kastet. Sista kasten. Hade du några sekunder eller hur var det? Den som tog skiten. Nej, ja. Den försvinner ju nästan. Alltså, den var ju väck innan jag hann känna den. Det var det? Ja. Du kände bara hugget? Och sen när jag gjorde mothugg så var det bara kameran. Ja. Så du fann håva. Och så är inte kameran igång. Ja. Så är inte kameran igång. Nej, såklart. Jag har ingen styrka i vänstran. Heller. Har vi den? Sitter någon Dexter Shad i munnen på den? Det vet vi inte. Han får hälsa på. Kolla, de är jävligt fin form. Ja. Riktigt tjock. Ja. Kolla. Är det Hilfe? Ja, fast den sitter nog rätt okej. Ja, det vet jag fan. Den nedersta kroken sitter inte. Jo, det gör den faktiskt. Vinterpike. Riktigt tjock. Mm. Ja. Mm. Och kameran var avstängd när du fångade den för en gångs skull. Ja. Så det är inte första gången du stänger av och får en fisk i kastet efter. Men Peters kamera var inte avstängd som ni kanske förstod. Huha! Det var det klassiska sista kastet. Kommer du ihåg det? Var sig till, sen sticker vi. Ja, det är lite havregrynsgröt också. Och spenat. Spinaci. Det är du och Karl Alfred. Ja, nej, man får kämpa för gäddorna. Spöet står i en rejäl sprättbåge. Ja, precis när du lyfter upp den så slocknar. Oh! Jag kom en. Precis när jag skulle klicka det in. Vet du vad detta var? 32, ja. Jag får fronta den så den syns. Jag skulle böja mig ner och klicka. Det är, spinstoppen verkar vara rätt bra idag. Den var ju bättre. Det är bra, vi båda lutar oss ut över kanten. Kolla! Fet och fin om buken den också. Och i vanlig ordning. Och i vanlig ordning så.
har han... Ja. Här går min fisketid. Mina sista skälvande kast. Tjockis den också. Fin. Ja. Och medan ni väntar på nästa film så finns det andra filmer att titta på. Till exempel denna om hur jag vertikalfiskar gädda. Eller denna från fisket i Lödå på 90-talet.